Välkomna till himlen. Ni har förflyttats 2000 jordar bakåt i tiden. Ja. Vad det innebär här i himlen, det vet jag inte. Vi räknar tiden lite annorlunda. Däremot vet jag att ni kommer vara med om en mycket speciell dag där avgörande händelser för världens framtid äger rum. Ja, så välkomna att dela denna spännande dag tillsammans med oss. Innan vi övar nästa sång tänker jag säga några ord om vår nästa konsert. Vi ska ut och resa. Var ska vi någonstans? Jo, åhörarskaran kommer inte vara densamma som den brukar. Vi ska sjunga på jorden. Thank you.
Hur är det på jorden? Gud, Fadern skapade jorden för lång jordetid sedan. Han skapade solen, stjärnorna, växterna, fåglarna, fjärilarna och alla de andra djuren. Och allt var gott. Men han ville också ha någon att dela sin skapelse med. Så Gud skapade människan, mannen Adam och kvinnan Eva. Och Gud blåste in sin livsande i människan. Han visar dem hela sin skapelse. Och de levde ett fantastiskt liv tillsammans. Allt var tillåtet, utom en sak. Fadern hade förbjudit Adam och Eva att äta av kunskapens träd. Han ville också ha en frivillig kärlek och lydnad, så han gav människan möjlighet att välja. En dag var Eva ute och gick i den vackra trädgården och kom förbi kunskapens träd. Då slingrade sig en orm fram i trädet och började tala till Eva och försökte få henne att smaka av frukten. Ormen, som också kallas djävulen, lurade Eva att äta av frukten. Hon gav Adam och han åt också. Då fick de ta konsekvenserna av sitt handlande och lämna den vackra trädgården och den nära relationen till Gud. De fick gå ut i den hårda världen där utanför. Men hörni, kom. Det jobbigaste för dem var att de inte längre fick leva i umgås på samma sätt med Gud som de hade varit vana vid. Men nu har vi bråttom. Vi ska till tronsalen. Fadern kommer snart. Vi måste göra oss i ordning. Ni vet ju alla att den onde är verksam på jorden. Och allt elände som han förorsakar, det sprider sig och det blir bara värre och värre. Han vet att han är den svagare. Men ändå så gör han allt han kan för att förstöra så mycket som möjligt av det goda som jag har skapat. Och människorna, att de har börjat hata varann, de mördar, de krigar och de talar illa om varann. Allt elände är han upphov till. Men hur ska han stoppas då? Jo, han ska besegras. Han ska besegras en gång för alla. Det är ju därför vi har samlats här idag. Och några utav er har ju också fått sina specialuppdrag redan. Du Gabriel, du vet vad du ska göra. Men vår fiende ska inte besegras på det sätt som han tror. Genom en maktkamp som han förväntar sig. Nej, han ska besegras på ett helt annat sätt. Genom en helt annan väg. Vilken väg, fader? Jo, han ska besegras genom kärlekens väg. Menar du kärlekens väg? Den svåra, livsfarliga vägen som innebär att offra allt. Den som innebär att offra allt, precis. Det är kärlekens väg.
till en värld av sorg och nöd. Jag vill gå, även om det blir min död. Jag vill gå till en sargad mänsklighet, vars längtan stark och het ingen enda utväg vet. Jag vill gå med ett heligt kärleksbud. Jag vill gå både som människa och Gud. Jag vill gå för att bygga upp en bro, för att ge vårt hjärta ro, för att ge dem hopp och tro. Hjälp mig du, du min vän och fader kär, du som alltid är min när. I din helighet och härlighet du evig kärlek är. Jag behöver nu din kraft för att klara det du lagt på mig. Min far, jag älskar dig. Ja, jag vet att min väg är lång och svår. Ja, jag vet att en börda tung jag får. Ja, jag vet att jag ensam måste gå, att jag smärtans krona får då jag dödens rike når. Hjälp mig du, du min vän och fader kär, du som alltid är min när. I din helighet och härlighet du evig kärlek är. Jag behöver nu din kraft för att klara det du lagt på mig. Min far, jag älskar dig. Min son, min älskade son. Thank you.
Ja. Gabriel. Ja. Gabriel, är det verkligen så att sonen ska lämna oss? Ja, han ska ner till jorden och besegra den onde. Va? Besegra den onde? Vill han verkligen det? Ja, det vill han. Men varför måste han lämna oss? Kan inte besegra någon där från himlen? Nej, han måste födas som människa. Men menar du att han ska lämna allt det sköna goda här i himlen? För att födas bland annat våld och elände på den där planeten. Han gör det av kärlek till mänskligheten. Men nu har jag bråttom. Jag har fått ett uppdrag att meddela den unga kvinnan som ska föda Guds son att det är på gång. Oj. Hej då. Hej då. Hej då. Var hälsad, du högt benådade. Herren din Gud är med dig. Vad ska det här betyda? Var inte rädd, Maria. Du har funnit nåd hos Gud. Han har utvalt dig. Du ska bli havande och föda en son. Och han ska bli stor och kallas den högste son. Men hur ska det gå till? Vi har aldrig haft någon man. Du ska bli havande genom helig ande. Därför ska barnet kallas heligt. Och Guds son. Jag är Herrens tjänarinna. Låt det ske mig som du har sagt. Maria, Maria, Gud signe dig, Maria. Må Herren vara med dig alla dagar. Maria, Maria, det liv du bär, Maria, ska bli din största glädje och din sorg. Trots ovisshet ibland, du vilar i Guds hand. Han ska leda dig genom allt som sker. Maria, Maria, var inte rädd, Maria, för ord och blickar tystnaden som dömer. Maria, Maria, Josef är Maria, bredvid dig för att dela varje stund. Till dig jag bär ett bud, att lita på din Gud. Han har lovat ge dig allt din själ begär. Till dig jag bär ett bud, att lita på din. Som trodde livet
som är från Gud. Och att det barnet sedan är världens frälsare, jag även i min glädje att föda Guds son. Min själ prisar Herrens godhet, min ande jublar över Gud, min frälsare. Han har vänt Maria. Josef, jag måste berätta. Men inte underbart, Maria, att du och jag ska gifta oss snart. Jo, det är jättehärligt. Jag längtar mycket. Men jag är alldeles omtumlad. Vet vad som hände här alldeles nyss? Nej. Vad är det, Maria? Du ser så allvarlig ut. Det är väl ingen som gjort dig illa? Nej. Men vad är det som har hänt? Jag stod och städade här alldeles nyss. Och plötsligt blev det alldeles ljust. Framför mig stod en man i vita kläder. Och jag blev alldeles bländad. Först blev jag så rädd, men sen började han tala till mig. Ja, men vad sa han då? Josef, det är så svårt att förstå. Han sa att jag är utvald av Gud. Vad menar du? Han sa att jag ska föda ett barn. Va? Han sa att jag ska föda Guds son. Men vad är det du säger, Maria? Han fick väl inte röra vid dig? Nej! Jag stod här och han stod där borta. Du ska ha sett honom, hans ansikte strålar som solen. Men alltså, vad har du fått detta ifrån? Du skojar väl inte med mig? Nej, Josef, jag skojar inte. Josef, du måste tro mig. Jag har inte gjort någonting dumt, Josef. Nej! Lämna mig, Maria! Nej. Vad är det som händer? Vad är det som sker? Alla drömmar krossas, bara fler och fler. Var är nu min lycka, min framtid ljus och lång? Hela hjärtat skriker, var är nu det som? Allting har förändrats, ingenting här kvar. Hur ska jag nu leva i alla mina dagar? Ska jag ta Maria som hustru trots allt? Allt i livet skakar, varför är det nu så kallt? Maria, sagt om ängeln och om barnet, om han som har all makt. Hur kan detta hända oss av alla små? Hur ska jag nu veta sanningen ändå? Nej, jag kan ej tro det. Nej, det är mig för svårt. Maria blivit lurad, och det känns så hårt. Jag skiljer mig i stillhet, jag lämnar henne nu. Aldrig får jag glädjas av Maria som min fru. Maria, vad har du gjort mot mig?
se hur Josef våndas. Jag måste gå ner till honom och berätta att allt Maria sagt är sant. Han är också en del av planen. Han ska få ett stöd vid Marias sida. Josef, Davids son. Var inte rädd för att ta Maria till din hustru. Barnet i henne har blivit till genom helig ande. Hon ska föda en son. Och du, Josef, ska kalla honom Jesus. Och han ska frälsa sitt folk från alla deras synder. Maria, kom. Jag är glad att du kommer tillbaka till mig, Maria. Förlåt, vi inte trodde på dig. Josef, vad har hänt? Det hände något. Det hände något märkligt när jag låg här och såg. Jag vet inte om det var i drömmen eller i verkligheten, men det kom en ängel, Maria. Och vet du vad han sa? Han sa att jag inte skulle vara rädd för att gifta mig med dig. Josef. Ja, och vet du vad han sa mer? Han sa precis det du sa till mig. Att du är havande och att du ska föda en son. Och barnet, det ska heta Jesus. Josef, han sa till dig med. Men vad ska de människor tro? Vad ska vi göra? Josef, jag är rädd. Men Maria, vi har ju varandra. Och Gud är med oss. Han kommer att vaka över oss och leda oss. Du och jag, vi ska ju gifta oss snart. Men vilka kommer att tro oss? Utfört sitt uppdrag. Och om några månader föds sonen på jorden. Att
att han vill det. Han gör det för han älskar människorna så mycket. Kärlekens väg, ingen lätt väg. Men nu ska Josef och Maria vandra iväg till Betlehem. För där har fadern bestämt att sonen ska födas. Varför just Betlehem? Jo, ni känner kanske till kung David. Han föddes där. Och fadern har bestämt att sonen ska födas där också. Fadern har planerat detta sedan en lång tid tillbaks. Ända sedan ormen lurade Adam och Eva i den vackra trädgården. Titta där borta! Nej, var lite tyst. Väcker du fåren för vi jagar dem med berget. Du kan ta det lugnt. De här fåren sover djupt. Värst vilken kall kväll. Ja. Tänk om man fick vara inomhus någon gång. I värmen. Tänk om man var kung och hade ett eget slott. Så fick man bo där inne och äta massor med god mat. Och kanske träffa massor med betydelsefulla personer. Du har alltid varit en drömmare du. Du kommer aldrig få uppleva det där. Nej. Ärade herdar. Vem är du? Var inte rädda. Jag kommer med ett glädjens bud till er och hela folket. I natt har en frälsare blivit född i Betlehem. Och han är Messias, Herren. Och detta ska vara tecknet för er att ni i Betlehem ska finna ett stall med ett nyfött barn som ligger lindat i en krubba. Ära till Gud,
Vem kommer att tro oss? Ja, tänk att det kom till oss helt vanliga herrar. Vi som är gudinna. Maria, tänk att det valde oss vanliga människor. Jag tror att Gud ville visa... Han ville använda oss vanliga enkla människor för att visa hur stor han verkligen är. Måste gå till Betlehem för att se om det ängeln har sagt är sant. Hur ska vi ta dit? Det är kolsvart ute. Ser ni stjärnan? Kom, så följer vi ljuset. Älskade Gud världen att han gav den sin enda son för att de som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Ty jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken något som finns eller något som kommer, varken krafter i höjden eller krafter i djupet eller något annat i skapelsen ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Jesus Kristus, vår Herre.